Dagens avsnitt av Jul på kommunen presenteras av Passera. Titta på det här. Mats Kvist bygger en sfinx i Jönköping. Ska sätta Jönköping på kartan. Ha? Och den här. Mats Kvist i hemliga samtal med HV71. Davidsson och Hult. Inga kommentarer. Fan vad bra jag är egentligen. Äntligen har jag och partiet kommit dit jag vill. Jag har gjort det utan att ta hänsyn till något eller någon. Precis som vanligt. Ja. Ja, nu är det bara att luta sig tillbaka och vänta på att de ska ringa. Vilka är det som ska ringa? Ja, Bryssel. FN. Ja, jag skulle inte förvånas om Obama slog en liten signal om en liten stund. Och så undrar han kanske, Mats, hur blir man så populär som du? Well, Mr. President, it's easy. Just build a big sphinx. And tell people like Gunnel, the money is for skola, care and omsorg. Yes, and just take more money from the fotbollsarena. And make the players work as vakts. Just go around and invig things. Oh, fan vad bra vi är, Mats! Ja, alltså fan vad bra du är, Mats. Just det, det är jag. Jag är bra. Jag kanske är till och med bäst. Oh. Ja. Oh. Jobbar man så hårt som jag så kommer man någonstans här i världen. Oh. Du, hur går det för invigningen av min sfinx imorgon? Är allting klart? Allt är klart. Det kommer bli fantastiskt. Och Gunnel, hon tror fortfarande att pengarna går till vård, skola och omsorg. Oh. Ditt ansikte på en sfinx som blickar ut över staden. Det är så vackert så jag blir tårögd. Ja, ja, så är det. Som sagt, jobbar man så hårt som jag så blir man bäst och kommer någonstans här i världen. Ja, du, apropå att jobba, vakten Fredrik Fendrich, vakten, han undrar om det fortfarande är aktuellt för honom att jobba imorgon på julafton. Ja, det är väl klart att han måste jobba. Nu när vi har tagit alla pengar till arenafrågan så måste han ju jobba ännu mer. Ja. Du, har du ringt någon? Nej, ingen som har ringt. Tar vi lite glugg. Det gör vi. Skål på det. Jingle bells, jingle bells. Ja, vad gott det är med makt. Jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.